Så jag har medellängden hos en viss bakterie är är sådär lång. Vilket tal ska stå istället för x när man skriver denna längd i grundpotensform? Så det jag får göra här det är att titta på hur många gånger flyttar jag till höger för att få 3,13 här. Och när jag flyttar till höger så får ju det här x ett minustecken. Så blir det blir ett negativt tal. Så vi tittar hur många gånger jag flyttar en. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så svaret blir x är lika med minus 7. Ett annat sätt att se på det är att räkna antalet nollor före trean och de är 7 stycken också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och minus 7 då.